Thomas och Karina, nu förtjänar ni faktiskt gå ut och dricka lite god bira. Ja, det vart inte så jävla bra ändå. Mot värmen. Ja, den finns inte hemma i Svedala, där kan jag säga. Tjena, vad är det för jävla idiot i son? Tjena bara, gumman. Ska jag komma och hälsa? Hej, Bira. Ja, kom och hälsa. Ha det här nu. Kom ner också. Oj, oj, oj. Kan du tänka? Oh, vill att jag ska hålla om det? Ja. Gillar du när jag håller om det? Ja. Är du nöjd nu? Ja. Blir bra, tror du? Mm. Hur är det med förkylningen då? Piss. Varför är det dåligt med förkylningen? Hej, nya, säger han. Hej, Norda. Åh. Oh, hur kan du vilja vara med en äcklig gubbe? Gubbe. Är det bra? Mm. Är du hungrig? Mm, nej. Är du törstig? Nej. Jag åt nyss en persika. Ernst Berger undrar hur mår du? Måste vi fråga om han har den silvriga Daytona på sig? Nej, det har han inte. Vem har tagit den då? Kronofogden. Känner du till Kronofogden? Nej, jag har inte haft med dem. Är det någon som har dem med dem? Ja, du. Jag vill inte. Det är Ernst Berger som har. De tog ju hans hus för 50 mil eller någonting. Ja, men han fick ju tillbaka skiten. Så han sålde det 92. Ja, de där jävla pengarna försvann på offshore-konto. Det är ju värsta vinsten för han. Ja. Tror du han har pengarna kommit ut? När ska vi till barnmorskan? Vilken tid? Två. Inte imorgon va? I natt. Nej, inte två, inte imorgon. Where you looking like that? Woohoo! Alltså vad är det för jävla vinst då? Fram med skiten! Vinner du ingenting? Nej, det är så jävla dåligt. Han tjatar om massiv gold hela tiden, så jag måste prova den där jäveln. Skulle behöva den här. Den här kanske ge lite. Ja, den är uppe i 5K då. Han vill att jag ska spela den där slotten hela tiden. Massive gold? Ja. Varför spelar du inte den då? Jag ska prova den nu. Jag försökte ge den här jävla tigern en chans. Han, men tigern ville ju inte. Tjena, tjena. Tigern vägrar ju. Men den här small till. Nu ska vi prova massiv gold då. Finns den tror du? Provar vi. Gud vad enkel den här sidan ser ut. Ja. Massive gold. Det finns massive look finns det. Ja, jag vet, det är inte roligt. Och folk tror hela tiden att jag sitter och vinner. Det är jävla komiskt. Äntligen en fellow skåning. Ja, det är skönt. Du litar bara på skåningar va? Ja. Pompeji finns inte tyvärr, tror jag inte. Om du fick reda på att jag var från Ryssland. Ja. Hade du hängt med till Baltikum då? Va? Baltikum? Ja, det låter jävligt skönt. Bjärred. Nu ska vi highroll här. Rik person då. Är det billigt? Är det dyrt att bo i Bjärred? Norda försöker vara rolig då. Kom igen nu för fan. Nu då, crown. 600. Du vet, de här slottarna kan ge satan. Men det gäller att de ger också. Malmö. Den här är galen va? Om den ger jag. Men alla symboler verkar ju försvinna konstant. Nu då? Nej. Gdansk är jag ska till Gdansk imorgon. Du älskar Gdansk. Men varför skulle jag gilla Gdansk? Kom inte in på Gdansk-snacket nu igen alltså. De skriver alltid om Gdansk. Gdansk är gött på sommaren. Gdansk är gött på sommaren om det är bra väder. Med vilka? Va? Ja, det finns ju massor du kan åka till Gdansk med. Nej, men vilka träffar du där? Va? Vilka träffar du där? I Gdansk? Ja, det kan vara allt. Alla möjliga människor från alla olika kontinenter och länder. Wolf Legend. Ska jag spela Wolf Legend? Bara han och William. Alltså Gdansk är bra på sitt sätt. Den här, alltså varför är alla slotta stendöda när jag väl ska spela? Det är 80 bara. Ja, jag vet också allt. Landa nu då. Nu då. Ja, apelsin. Mårten. Apelsin 180. Nu är det viralt. Nu är det viralt när du trakasserar Olli från Lundell-teamet. Var det den som att han åt hund eller? Har de tagit in den eller vad? Ja, de har väl klippt in den. Det är väl nästa som kommer. Nu ska jag börja ringa gymmen och skit vi tränar på med. Den är riktigt rolig ändå. Åh, varför då? Jag vet inte. Allvarligt talat! När han har rakat sig. Vi biter. Det där fanns lite yngre ut. Jag ska bara ta bort. Fan vad varm då. Eller jag som är varm i hoddin? Du som är varm, jag får se. Ja, vi ska... Jag ska bara ta hem sista vinsten här. Oj, vad svettig. Ja, jag är skitvarm. Jag tror att jag har fått lite feber. Jag med. Tror du? Imorgon ska vi till Polen. Ja, imorgon ska vi till Polen. Det ska faktiskt bli jätteroligt. Jag kan säga så här. Den här är fin. Boka fra. Vi ska prova Dolphins Pearl. Den får man ju inte. Testa. Jag är precis supersvettig nu. Nordan är alltid på hugget. Vi ska ha där Mega Way Slot. Och sen krabba den blueprint här. Vi skulle behöva
någon som vänder på det här. Big money. Lord of Ocean är riktigt sjuk om man träffar bonusen, ja. Tror Lisen har haft högre lön än mig detta år? Tror du det, Berge? Din avkastning är rätt fin annars. Bonusbuy. Kör du bilen här med gumman, eller? Nu då, kom igen nu. Book of Sala. Frenzy Spins. Ja, man tackar, man tackar. Vi är i Svedala nu. Vad är det som händer nu? Vad är det här? Vad är det här? Det är det sjukaste jag sett. Kolla! Vad i helvete? Vad var det som hände? Vann 14 000 på första. Det är riktigt sjukt alltså. Ding, ding. Hur går det? Det går skit, men nu gick det bättre. Vi har 5 spins kvar. Den här är helt ok då. Vi kommer vara tillbaka lite efter den här. Fyll upp. Alltså den här är ju riktigt fet, den här jäveln. Den här är riktigt sjuk. Tänk om vi lägger en mega nu, allvarligt talat. Då kommer jag lägga mig under en kista och bara glo. Nu är det 20k här. Det är riktigt bra. Vad gör du? Nej, tryck inte ut av kabeln nu bara. Nej. Så, jag kom igen. Ja, för fan. Sista spinnet nu då. Frenzy spins. Det hade jag inte en aning om. Det här var en god ding-ding. Full bricka nu då. Frenzy win. Vad menas med den? Det här är jävligt bra alltså. Livear du på gluggen samtidigt? Ja, idag gör vi det tydligen. Jag är tvungen att livea tidigt idag. Nu jag såg jag. Jag ska nämligen iväg till Analys Hasse. En stor baj efter den här är riktigt fet. Super Hasse. Vi fortsätter. En till Frenzy spinner. Kom igen nu. Nej, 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 nej. Och fast den är helt okej då. Det är typ 27 lax. Den här är riktigt jävla bra. Tjena på dig Josef. Fan vad kul att se dig gumman. Det här är en bra, det här är en bra ding-ding. Det är 28 lax. 30k är det. Helvete vad bra. Den här är riktigt god ding på. Vi blåser en till på den här jäveln. En till. Nu är vi tillbaka, vi är tillbaka. Kul att se dig också broder. Hoppas du har det toppen. Den här kommer vi inte få lika bra på men... Hade vi bara tur på förra då? Nu blir det en bebida kan jag säga. En supersnabb bebida. Jaha, man får per... Okej. Nu fattar jag hur den här funkar. Vi behöver en frenzy då. Nej, det fick vi inte. Men vi fick tillbaka cashen vi la typ. Va? Hur mycket betalar vi? Det var kaos i Nils Legendström. Han spår ut totalt banna. Han har tappat det här, kan tänka mig det. Vem? Nils Legend. Vem fan är det? Vi gick nästan profit där. Det är han som streamar. Shit, det gör ju alla. Bra, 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 bra! Woo! 20 for the wall! 20 for a need. You know what I feel, I gotta wonder where I wanna... Han var full. Jaha, då kanske man inte ska streama om man är full då. Det säger det, man ska inte bara dricka om man är full. Då blir man bara förbannad. Bra, den här är fin. Det är någon kille som vill se den nu, gumman. Kille? Ja. Ja, då, fyll på. Den är bra, det är profit igen alltså. Mycket bra. Ska ni spela den här slotten? Jag mår bra semester, jävla dåligt väder. Ja, fy fan, jag kan säga att det har inte varit bra väder de senaste 2 veckorna i alla fall. Då. Jävlar vad dåligt det har varit. Det har varit fruktansvärt. Kör en till en och sen ska vi byta. Jag har inte tagit något nässpray på 100 år. Det är därför jag blir så här direkt då. Det här var till Bush. Det var sista gången jag spelade den här. Den här hoppar jag av direkt. Eller för sig, fan. Den gick ju profit också helt. Jag gick back lite då. Sista nu. Så vi testar den andra. Och nu börjar det oska ut och skit med. Mangespel. Så vi höjer upp den här också. Jag ser bara en sak. Jag behöver en analys. Jag trodde du ser. Ja, jag skulle behöva en bebida nu faktiskt. Vad är det här för liten goding då? Så jävla mycket goding var det inte där. Han såg på en... Ja, jag vet. Jag är taggad imorgon, ja. Jag är pisstaggad. Är du taggad? Ja. Jag är riktigt jävla taggad. Ser du
Synd att man är så jävla sjuk bara. Du kommer bli frisk snart, gumman. Det är ett vitlöksklyftor. Jag gör ju det. Jag vet inte det var här i morgon. Det går Oskar. Ja. Du får beredd på att strömmen. Ja, morsan säger att strömmen kan gå om Oskar kommer. Vet du, jag har köpt hem vitlöksklyftor och äter det för att bli frisk. Men det hjälper inget när man blir. Jag skulle behöva bli biten av en vampyr, mamma. Kan du skicka in en vampyr så jag blir biten? Jag vill bli förvandlad. Hallå på dig liten. Kom lille. Hörde ni vilken jävla smäll? Ja, det var skit. Chloe, kom. Vill du inte komma, mamma? Varför det? Ja, då får du ingen sålda, pappa, eller? Hur kommer då? Komma till pappa och sålde? Ska du komma? Jag ska bara höja upp den här mega wasen. Ja, nu ringer du på då. Den här behöver vi nu. Den här är riktigt fin mega wasen. Här är jag hemma hos mamma och pappa. Vet du, tattare jump. Broke. Lille, kom. Ska vi säga hej till streamen? Ska du komma och säga hej? Vi kan säga hej tillsammans. Alltså, kommer då. Vad vill han då? 3, 2, ju på det är fint. Vi ska prova den efter. Kolla här. Kom, Lille. Ska du säga hej till streamen? Kolla. Ska du gå till nya? Ska du säga hej bara? Hej, hej. Så vi går till nian. Här är. Nej, Jump. Det är inte dina grabbar du kollar på. Kan det bli ett litet lätt uttag? Vi ska prova Euphoria med. Typ en 10 minuter bara. Men vad sa du? Ja. Men vi kör ju tidigt imorgon. Ja. Ja. Ni måste kolla sina boka. Ja, exakt. Ja, det är bara ringa. Tjena på det. Imorgon fejkrippa kommer den. Jag kan säga, jag är bara ledsen för du kommer bli så jävla besviken kommer du bli. För att du har haft fel. Och jag kommer ju bara... Det är så jävla gött att alltid ligga steget för alla. Det är folk är för snabba på att kasta ut skit av mig. Ja, vi pratade förut idag. Ja, spräng inte det här databordet nu. Tjena på det, angstripan. Nu börjar det rassla upp lite här nu. Jag ska vila min trasiga. Gör det Norda, tusen tack för att du varit inne, gubben. Jag uppskattar det jättemycket. Jävlar vad det regnar alltså. Nu då, för fan, supersymbolen 10 eller något. Kul, pissigt kul. Länge sedan man så, ja för fan jag använder det hela tiden. Men jag har tagit så mycket bilder. Men jag använder det ofta, jag sitter ofta framför tvn och skiter om. Jag tycker de är skitsköna. Var är de här ifrån? Jag vet inte. Kan vi köpa? Det är jättefint ljus. Mamma, vart har du köpt ljusen? Vart har du köpt ljusen, frågan är. De här som är självlig. Det är bra, den här är skön ändå alltså. Hur många spinnar vi kvar? Inte så jävla många. Det är bra nu. Nu rullar vi på, vi rullar på. Alltså vi satt i batteri och allt funkar. 20, 20, 20 for a wall. Snälla, ett litet K här nu. Ett litet K. Ernstberg, du får fan komma ut snart. Vi saknar det. Du måste bli villkorligt frigiven snart. Blir han det? Ja, det blir han. Kan inte de borga ut honom? Borga ut det nu, vi behöver en legend. Hur blev det med att vlogga dina gympas? Jag har vloggat en jävla massa när vi har tränat. Jag har inget kvar. Jag kommer ta ut nu innan streamen är slut. Vilken... jag kommer bara dra mig nu. Det fick bli en lite kort stream idag. Men imorgon kör jag 2 timmars stream. Så imorgon... Lista här nu. Ja, Euphoria kan vi spela innan vi drar. Så imorgon kommer ni få se hur vi bor. Jag vet ju att ni tror att ni har sett på TikTok hur vi bor. Ni kommer få se imorgon hur vi bor. Och sen kommer jag köra 2 timmars stream på kvällen. Där de bor. Ja, faktiskt. Ja, okej, om du inte tror att det är råd så kan jag visa att det är det. Vänta, här. Okej, så när du ska ta ut pengar. Ja, jag vet. Transaction list, här approved insättning. Här ser du, approved, här har jag satt in pengar. Deposit. Deposit with crypto. Deposit. Vad för något? Deposit.
Men vi får se imorgon. Jag kan säga så här, alltså, jag vet inte vad folk ska säga då. Man kanske inte ska lyssna på andra människor, kanske lyssna på Real G's först. Men vi får se. Det ska bli riktigt kul i alla fall. Men house-touren kommer inte ta 10 sekunder om det där nu tror. Euphoria. Men jag har sagt att jag ligger alltid före. Miljonerna kommer ju få. Hur stavas för euphoria? Och jag kan inte stava det jävla euphoria. Euphoria. Nej, det kan man verkligen inte. Det kan jag säga. Hur stavas euphoria? E-U-P-H-I-R-A. E-U-P. E-U-P. Där ja. Vilken Megawise? Gå in på Megawise här. Var nu kan se mina vloggar. Man kan inte spela den. Det står att game is not playable in this country. Ja, det är som vanligt då. Nej, de har verkligen inte någon heder och respekt att säga. Krippa frågar, hur mådde du med grinnen i början av juten när du körde svetsjobbet? Oj, det var riktigt kämpigt i början kan jag säga. Fy fan vad man fick kämpa. Men idag behöver jag inte jobba längre så det känns ganska gött. Vi kör en sista här nu då. Sen ska jag ta ut lite deg och sen är jag tillbaka imorgon kväll igen. Vi kör en Shakura Megavis va? Maskina finns ju också. Den här är fin va? Ja, skojar du? Nej, nej, men det är, du är inte den enda, Jogal. De flesta säger att allting är fake. Allt är fake, säger de. Sen när jag väl visar att det inte är fake, då är det något annat som är fel istället. Funkar den här jävla skiten? Men det kommer komma en ny sida nu som kommer ha alla de här providers som ni vill spela på. Pragmatic, Elk, Netent, allting. Vi ska spela den där Shakur. Ska vi spela en Bonanza Billions? Men den är inte så jävla bra. Jag tänkte att vi skulle spela... Den här funkar inte va? En del av de här funkar ju inte. Det är skittråkigt. För att man är i ett helt annat land. Aztec är det. Är den där? Den här. Aztec Magic. Jag behöver ett näspray, det kan jag säga. Tjena på dig Krille. Ja, vi provar den här. Har vi faktiskt inte provat. Vi blåser på. Inte en 10 bonus i alla fall. Vi blåser på en stor då. Kör en 10 000 sista och sen tar jag ut. Bispen Dude, så här var det att inte den för fan. Aha, okej. Okay. Så här var det att BC Game har ju ingen alltså du måste spela med VPN för att kunna spela på deras sida. Och de tyckte att det vart för krångligt. De tyckte inte att de fick tillräckligt många spelare uppenbarligen av alla vi som streamade. Den enda som var kvar stream tror jag är Fredrik Rinaldo, men han är färdig snart. Sen kommer de stänga den svenska marknaden. Men det finns ju 1000 kasinon som spelar för. Kasino är så jävla roligt. Men jag spelar ganska mycket offstream. Det är det som är lite mitt problem. Så vad är det här? Va? Ja, hela tiden. Den här var ju riktigt jävla busch, den här. Vem var det som lockade in mig på den här? Fy fan. Ja, det var någon som lockade in mig på den där. Det var inte så jävla bra kan jag säga. Om jag kör på luren någon gång. Nej, det gör jag faktiskt inte. Vad fan heter Shakur? Big... Ska vi köra en sista Big Bad då? Pigs of Steel. Zupst. Taggar, måste köpa... Ja, vi köper på båda då. Åh nej, jag har haft bonus på den här som jag hoppat ur. Jag har kört en bonus, han har missat den här. Jag ska sluta nu, men jag kommer komma live imorgon. Imorgon kommer jag filma en house tour. Så ni får se hela vår lägenhet. Och sen kommer jag köra en 2 timmars stream på kvällen. Jag har 1000 i fiber. Banoff. Så att det är lugnt. Så att det kommer inte lagga eller någonting. Så att det kommer flytta på som vanligt. Glöm inte att signa upp med playkrippa.com ifall ni vill prova att spela lite spel. Lyssna på den här dealen nu. Om ni signar upp via playkrippa.com och sätter in 200 spänn så spelar ni först för er egna 200 kronor. Vinner ni då kan ni plocka ut hela vinsten till ert bankkonto eller via kryptoplånbok utan att behöva omsätta någonting. Så sätter du in 200 och vinner 10 000 kan du plocka ut 10 och 2 direkt utan att behöva omsätta. Men blir det så att du förlorar dina pengar så har du en bonus att spela för och då är det 35 gånger eller 35x i omsättningskrav. Ja, Playklipp är aktiv, så där kan du gå in och prova. Det kan ju vara kul liksom, om du har några 100 att spela för, så dunka in dem och testa. Vad skrattar du på? Du är snygg. Du är snygg.
Och sen Playkrippa kommer upp, också uppdateras med flera kasinos där det kommer vara samma dealer på de andra kasinorna med, så att det kommer vara jävligt kul. Det är bara att tåga framåt. Det här är den jävla bonus som låg glodom. Ja, det är ju efter att du har ju någon stick i först brett också. Så sätter du in en 500 av dina egna och vinner under din egen 500 så är det ingen omsättning. Playkrippa.com. Play och sen krippa.com. Kom till Opa ikväll, Krippa. Nej, tyvärr jag kan inte det. Jag har fullt upp. Jag har jättemycket att göra. Är Opa Jönköping? Ja. Opa, du är också blivit förkyld. Ja, jag blir förkyld. Jag är så jävla täppt nu. Det är du som har smittat mig. Nu blåser vi på en sista på den här nu. Sen ska jag ta ut pengar. Nu blåser jag på för 900 då. Sen ska jag ta ut det. Oj. Så. Men vadå? Det är ju, jag tycker det, alltså personligen tycker jag att det är en riktigt jävla bra del. Jag är, för det första vill jag bara säga att jag är hos morsan och farsan också. Sen är Chloe här. Så att, nej. Vunnit något bra. Nej, idag har det gått jävligt segt faktiskt. Vad var det där? Har du fått pasta lite? Varför har du ätit en jävla massa körsbär? Du är helt röd. Nej, vi har vunnit några storvinster idag, men inte som har täckt upp tur. Men nu kanske vi kan få se något här. Ja, vi har 7 euro på gång. Oh. Hello girl, how old? Vi kan gå och pasta lite. Ja, det är 100 papp minus då. Piss dåligt. Men det är ju pengar som har legat hela tiden. Mamma, vad kan vi ta ut 50? Ta ut 50 000 nu. Lille streamen mår bra. Hon står och dansar med Nia. Det har varit en ganska kul stream ändå. Mamma, imorgon blir det farpot. Och sen till fredag blir det ännu mer farpot. På fredag? Ja, då blir det riktigt farpot. Kör du morgonpass någon på gymmet? Vi kör bara morgonpass. Vi tränar bara på morgonen. Tjena på dig Linnea, du missar streamen nu. Vad tidigt idag? När kommer ni in imorgon? Vid 9 tror jag kanske. Tjena på dig Sanna. Det kan bli senare. Det kan bli senare. Jag måste ha den här adressen, min plånbok. Så, och sen så. Oj, vad jävla ju på det. Där ska jag inte heller. Där ska jag inte heller. Så. Så är vi här. Jag kör alltid imorgon. Men det har varit riktigt kul. Okej, nu kör vi då. Sen här, Vidrov. Withdraw. Alla bara, det är ingen withdraw. Sen är det så här, jag tar ut med krypto då. Lyssna, kolla här nu, vi har orkat ta det 100 gånger igen. För er som tror att jag alltid spelar för fake pengar. Jag väljer currency, jag spelar ju för euro. Sen kör du ju cryptocurrency. Jag använder Ethereum, ERC20 använder jag. Det beror på, nu, lyssna nu, det beror, withdraw. Det beror helt och hållet på vad du spelar med för, alltså hur din plånbok är och vad du spelar med för, vad heter det? Coin. Och sen här, min kryptoplånbok. Och sen Vidrava. Och sen ska jag ta ut 5000 euro. Så, Vidrava. Det är inte grådan. Så, request accepted. Kolla, your Vidrava request has been accepted. Så, bra. Då har vi stängt den frågan då. Syns vi imorgon på streamen igen. Tusen tack till alla människor som varit inne. Glöm inte att surfa in på playkrippa.com. Sätt in pengar. Det är någon stickerbonus. Så du kan, vad heter det? Oh, jag vet allting är väck. Det är som vanligt. Nej, men lyssna nu. Playknippa.com. Sätt in en 500. Där kan du, spelar du först med din egna 500. Vinner du 20 000 kan du plocka ut dina 20 000 plus din egen 500 helt utan omsättningskrav. Men skulle det vara så att du faktiskt förlorar så har du ändå en chans till att spela med en bonus. Och då får du en bonus en gånger 200. Och då kan du spela för 1000 spänn. Men då 35 gånger X i omsättningskrav. Lycka till, så ses vi hörs imorgon på streamen. Ni är helt fantastiska. Ska vi raida luggen? Vi raida luggen. Raid Luggo 25. Så. Raida luggen då. In och plocka luggos nu. Ja, tusen tack för att ni kollade i alla fall. Ni är helt fantastiska. Jag uppskattar det så in i helvete. Ha det bäst nu. Hej ho! Let's go!
Borås djurpark eller vad fan det heter. Det är det som är planerat nu, närmsta. Åk till Dubai. Ja, vi fan vad sjukt att du pratar om att åka till Dubai. Vi kollade faktiskt på resa till Dubai nu. Den här slotten är egentligen skit. Men det är jävligt varmt där nere nu alltså. Riktigt, riktigt varmt. Det är fruktansvärt. Äntligen något att se det. Fan vad kul att höra. Någon jävel måste ju släppa på ankarna. Jag kan säga så här. Jag vet exakt vilket spel jag ska in på. Och det är Vikings. Det är att de har ingen fiber här. Det är mobilt bredband. Så vi kommer flytta direkt nu. Vi måste ju bo där internet finns. Blir någon etagevåning någonstans att hänga. Nej, men får hoppas på. Jag tror inte jag kommer hitta någon speciellt bra lösning om man flyttar där. Ja, ja, för fan. Jag kommer släppa bloggar därifrån. Det är dagliga bloggar här nu. Nej, kanske inte dagliga då. Se till om ljudet är för. Kanske måste sänka det lite. Jag måste sänka ljudet lite. Nej, Pyros finns inte på den här sidan. Som sagt, jag kommer kommer börja streama på en sida snart. Så kommer jag ha alla de där spelen som ni vill ha. Elkora. Det är bara en liten stund kvar. Men det är på gång. Ja, Grekland är jävligt fint. Ja, jag måste flytta snabbt om. Hur har du haft det i Svedalen efter Spanien? Jo, men vi har haft det faktiskt ganska bra. Det har varit helt okej faktiskt. Men vädret har ju varit riktigt jävla dåligt. Vad händer med BC Game? De har avslutat alla vad heter det, samarbete med alla svenskar. Oh, så får jag minus. Den enda som är kvar som hade streams kvar att göra var väl Fredrik Rinaldo. Men alla har haft olika kontrakt. Jag vet inte vad de har tänkt göra faktiskt. Men jag tror inte att de kommer vilja ha några svenska spelare med. För att alla svenskar var ju tvungna att spela med VPN. Och det var ju inte speciellt smart.